är vi lite fascinerade över, du och jag, har vi varit på redaktionen också. Ja, verkligen. En ny undersökning visar att så många som 4 av 5 svenskar inte har sjukanmält sig själv eller sitt barn när de har semester. Mm, fast vabbdagar även gäller när man är ledig. Det här ska vi få höra lite mer om av Niklas Lövgren som är från Försäkringskassan. God morgon, Niklas. Hur reagerar du på den här siffran 4 av 5? Ja, jag är inte så förvånad faktiskt, för att det, kännedomen om föräldraförsäkringen är inte så väldigt bra på alla specialare som man kan göra så att säga i försäkringen. Så att det är bra att ni går ut med det och talar om det, att det har man alldeles rätt att göra så att säga. Vad är det som gäller? Ja. Jo, men alltså, har du semester, om du är uppe i Rättvik och åker skidor, säger vi, och barnet blir sjukt, då har du rätt att få tillfällig föräldrapenning om det är så att du hör av dig till din arbetsgivare och tar tillbaks din semesterdag och sen säger att du istället vill ha vård av sjukt barn. Så att det går alldeles utmärkt. Men och det går så att säga alla arbetsgivare med på, även om man egentligen på förväg har sagt att man ska vara ledig? Ja, alltså det är ju svårt att neka så att säga. Man vet ju inte heller hur länge en sjukdom kan pågå, va? Alltså om du har planerat in en månads semester på sommaren till exempel och barnet blir sjukt första dagen och är sjuk länge, sen måste du då göra av med hela semestern först innan du får ta vab så att säga. Utan det får de nog ta och gå med på att man ska vara ledig så att säga om barnet blir sjukt. Vad gäller gällande sjukintyg och läkarintyg och sånt då? Ja, men efter 7:e dagen, då måste du ha läkarintyg. Alltså dag 8 så måste du ha läkarintyg för barnet. Och det här kan jag berätta, det kommer ju sig av att alltså före 1 juli 1994, har jag kollat det upp nu, då var det så att man fick ta föräldrapenning och tillfällig föräldrapenning även när man hade semester så att säga. Men det ändrades då. Jag tror att många tror då att då får man inte ta liksom det på semester, men själva grejen är att man ska byta ut semestern då mot arbete istället. Mm. Ja, just det. Man får inte ha både och samtidigt. Nej. Det är det handlar om. Men du, år 2014, varför tror du att folk inte vet om det här? Ja, det är konstigt. Det tar tid alltså att lära ut sånt där. Det kunde ju vara bra om man lärde ut lite av det här i skolan kanske. Men ja, det är en komplex försäkring. Det är inte helt enkelt att lära sig och det tar tid. Vi försöker berätta om de här sakerna så mycket som möjligt, men tar tid innan folk lär sig. Men du, nu har vi tillsammans dragit vårt strå till stacken, Niklas. Nu vet alla att blir barnen sjuka på semestern så får man byta ut semestern mot vab. Det är jättebra. Okay. Bra. Ja, bra. Tack så mycket, Niklas. Tack så mycket. Ha det bra. Detsamma. Nu.